Sedan flera år tillbaka bor vår prinsessa Madeleine med familj i Florida, USA. På somrarna har vi fått se hela familjen återsamlad på svensk mark då de tillbringar en längre tid under den varma årstiden. Men nu befinner sig hela familjen mitt i händelsernas centrum. I Florida drar nu orkanen igen över delstaten med full kraft. Under onsdagen hade redan 2,5 miljoner personer evakuerats från sina hem i delstaten. Enligt guvernören Ron DeSantis kommer orkanen igen att gå till historien som en av de allra värsta i Floridas historia, uppger New York Times. Den kommer att räknas som en av de fem värsta orkanerna som någonsin drabbat Floridahalvön, säger han enligt tidningen. Och mitt i allt detta finns alltså vår prinsessfamilj som följer utvecklingen kring orkanen på håll. Till svensk dam bekräftade hovet under veckan att Madeleine och familjen följer rapporteringen kring orkanens framfart. Prinsessan Madeleine och hennes familj håller sig ajour med händelseförloppet via lokal media, säger hovets informationschef Margareta Thorgren till svensk dam. Men nu tar även prinsessan själv till orda och berättar om den stora oron. På sin Instagram vädjar Madeleine till alla som kan att bidra och hjälpa dem som nu drabbas hårt av orkanen. Våra tankar och böner går till den vars liv påverkades illa av orkanen igen. Snälla följ mig och bidra på alla sätt du kan, genom en av de många välgörenhetsorganisationer som hjälper de behövande. Jag tackar också det enorma antalet frivilliga och armreservister som redan har påbörjat återuppbyggnadsprocessen. Thank you.